Oh. Wow. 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 Nej. Aj, jag svida svart. Oh, this is so beautiful. Oh, this is the first time for me. I hear that. Meine Interceptor center. Yeah. Aj. Mhm. Bobby, här viskar djupt alla senne. Här viskar vara nog djupt. Han sätter nu till här framme. Ha? Fjätta papp, du får inte nå i här. Oj. Ah. Pappa, Raven. Storyboard Raven. Raven här attre. Jävlar när vi nu. Oj. Yes. I've seen this from the top. It's very different from being down here. Yeah. Yeah. Right. Just the top there. Yeah. Thank you, Jakob. Alltså här är ordentligt djupt, pappa. Jag är inte trodd att det var så djupt det. See the bird right there? Oh, yes. It's like it's flying underneath. Oh. Wow. Oh, there's another cave here. Att det här är här under det hoppar då. Nej, på nu. Ser rätt? Nej, jag vet inte. Jo, vi hade det. Jag hade att stära under det labor då. Look, the different lakes, Ja. volcanic lakes. Yes. Så så ska se jära klavnar det kostar så gråt gångkura så ske. Tvärstrom. Jo, det är därför. Oh, let's do that. Så ska se det här grådla gångkura att vi skaka upp det. Wow. Amazing. If the sea was hot. Yeah. Oh, thank you very much. Super. Unbelievable. I think it's, as I remember, I think it's too... Ja. Hetta var en ordans tur. Ja. Yes. But if the water was warm, you would have 2 million tourists here and it would be spoiled. Here it's not possible to do. It's not possible. We have enough speed maybe. Att läsa nu det var inte att vänta. Inte för nu. Du är spelskronan nu.
Alls upp att hetta flott. Hetta var virkelig deiligst att uppleva. Of course, when it's the bad weather and the big waves, it's full of white, furious seawater here. So usually you can't sail here. No. It has to be very good weather as today. Today is Yeah. Yeah. And then that cliff there, there was one guy passed down from. And they found it here. Huh? Ja. Ja. Other than, ja. Som är här det är inte helt säkert. Han leip i en rosset för som mål. Så jag där så då leipa. Inte så tar oss. Ja. Ja, han prövar att leipa själv. Han datt ner i mitten. It's comfortable to go in there with the three propellers. Uppa här. Ja. Jag tror släcka att säga. Det är inte video. Det är inte näka där. Jag har säkert läckt alla. Så blev det inte bra.